öppna. De här två har samma ansikte. Va? Åh! Fuck. Nej, så får de inte alls dit. Samma ansikte? Har du Iris samma ansikte? Nej. Hur fan har jag samma ansikte som han? Oskar, visst är jag snyggast i klassen? Om du inte har gått i 6B så är det det. Han tvekar. Menar du att Noah är snyggare än mig? Albin också. Noah är snyggare än Albin. Jäklar. Dissad. Alltså, det är bara 14 skoldagar kvar. Alltså de här är födda samma månad och jag, det var det jag tänkte på det. Vem fyller du? Juli. Vilket datum? 15. Du? 21. Gillar du att filma dig själv? Va? Gillar du att filma dig själv? Ska du bli youtuber när du blir stor? Ja, youtuber är jag redan. Eller ska du bli influencer? Jag vet inte. Alltså jag saknar Hailey. Saknar du Hailey? Ja. Jag tror hon sa att hon skulle komma nästa vecka. Aha. Så nästa vecka kommer hon. Det känns nog bra för mig. Ja, det känns bra för dig. Hon är snyggast klassen, eller hur? Stella är typ snygg, fast Nora är snyggare. Hailey är snyggast, eller hur? Av alla, i hela klassen. Förut, eller? Det är inte av alla tjejer. Nej, hon är snyggast. Matilda. Arthur gick med i en film! Vem är snyggast då? Om inte Hailey är snyggast. Är det Matilda? Viola? Lena? Det är först Noah, Albin, Hugo och sen Matilda, Hailey. Matilda, du är fyra snyggast i klassen. Blandat tjejer, du är första tjejen som är bäst, som är snyggast i klassen enligt Oskar. Vem är etta? Det är... Fager, sen är Albin, sen är jag. Och sen är det Matilda, Hailey, och sen Arthur, Aron, Anton, Gabriel. När kommer Lena då? Viola, Adeborn, Lena, Alfred och sen Nora. Typ sist. Nej. Nu är på 14 plats. Precis, 14. Ava är sist. Mm. Kolla hur de ser ut. Jag är inte med på den här tröjan. Oskar, du kanske är en där. Jag är vildkyrd lax. Där är Hugo en gris. Ja, du är en stor svart man. Större än dig i alla fall. Pojkarna? Och det handlar om tre tjejer som förvandlas till killar. Det handlar om när Emilia blir en kille som kallas Emil. Emil, Noah, Jonah, Douglas, Theodor, Nils, Hugo K, Albin, Isak, Felix P, Hugo Gebbe, Algot, Greger, Sven. Får man typ ta om man har en bubbe kvar och kolla på filmen? Man inte kolla under filmen? Hur vet du när alla fyller år? Jag sitter på Snapchat. Men hur kommer du ihåg det? Mm. Jag kommer inte ihåg när jag fyller år. Ja, gud vad mysig du är. Hur kommer du ihåg det? Nej, jag kommer bara ihåg det. Du har bra minne. Fast det står att Albin fyller samma månad som jag, fast han fyller februari. Han med. Jag
Jag tror någon annan gång, men inte.